ljus som kommer in mot jorden kommer att ha en viss intensitet. Det här brukar kallas solarkonstanten. Och solarkonstanten definieras ofta om hur mycket effekt per ytenhet som kommer in. Utanför atmosfären är den här på väg genom atmosfären tappar ju ljuset en del av intensiteten. Så när den kommer ner på jordytan så kan vi säga att den är ungefär 1000 watt per kvadratmeter. Det är en yta som är vinkelrätt mot strålarna. Den här uppgiften går ut på att när du sitter och studerar blommor med ett förstoringsglas så råkar du av misstag avbilda solen på ett blomblad. Och du ska räkna ut vilken intensitet får du på blombladet. Du kommer att veta vad som kommer att hända. Det kommer att börja ryka och brinna på blombladet. När vi ser solen så har den en vinkel på ungefär 0,5 grader. Det vill säga att det är två täta är lika med 0,5 grader. Det är för att vi kommer att vilja räkna ut radien på den fläcken som den avbildar. Det här blir ju samma sak eftersom solen är i princip oändligt långt borta. Blombladet är i fokus. Så blir det den här vinkeln vi kommer ha när vi tittar på hur stor vinkel upptar den solen också från blombladet. Vi vet att radien då på den lilla fläcken, den fokuserade fläcken, bilden av solen kommer att vara lika med fokallängden. Som är 50 cm gånger tangens för den här vinkeln då. Hälften av den här vinkeln eftersom vi vill få fram radien. Och det här är ungefär lika med 2,18 mm. Det är egentligen arean som är viktig. Så arean på bladet är lika med pi gånger den här radien i kvadrat, vilket är ungefär 1,495 gånger 10 till minus 5 kvadratmeter. Så stor area har vi. Vi måste veta hur mycket ljus kommer genom linsen. På linsen kommer solljuset in. Linsen har en diameter på 5 cm. Så arean för linsen är lika med pi. Diametern för linsen i kvadrat delat med 4. Det här är lika med 1,96 gånger 10 till minus 3 kvadratmeter. Så stor area kommer ljuset in på. Effekten på det här, effekten på linsen blir lika med intensiteten in 1000 watt per kvadratmeter gånger arean på linsen. Det vill säga 1,96 watt. Inte så mycket. Men det här ska sen fokuseras ner på den här lilla arean. Och helt plötsligt så får vi även med en liten effekt ganska hög intensitet. Så intensiteten till slut på vårt blad är lika med effekten som kommer in genom linsen delat med arean som solen avbildas på bladet. Det blir lika med 1,3 gånger 10 pt 5 watt per kvadratmeter. Fullt tillräckligt för att göra ganska stor skada på det här stackars lilla bladet.